Hej och välkomna till Pernodas bästa 2018. Jag heter Joel, här är Tobias. Vi tänkte prata om de 25 bästa. Jag skulle egentligen vilja säga RF, men det är egentligen fel. Utan vi pratar om händelser. Och vad menar vi med händelser? Alltså vi menar alltså RF, elektroniska röstfenomen, men det är inte alltid så det är. Kommentar om det? Ja, alltså normala fall så handlar majoriteten om RF. Så är det. Det kan man inte sticka under stol med. Vi har en grej, en händelse i den här listan på 25. Det handlar om en kamera som vi ställer upp i Night Vision. Det är Stjärnbergs lanthandel, det röda huset. Aktivt hus. Den står där 10 minuter själv. Vi är inte kvar i huset, vi har lämnat huset. Det är på prov att se vad som händer. Och efter 10 minuter ungefär så ser man hur kameran glider ner till vänster. Mm. Det ser ut som att de trycker ner den nästan. Man har ju stått där stabilt hela tiden. Och det här är enda gången det sker under den timmen kameran står i huset. Ja, det är rätt fantastiskt. Och, jag vet inte om jag ska klara om det är en tillfällighet eller vad det kan vara. För någonting. Men återigen, Stjärnbergs lanthandel, vi vet själva hur mycket händer här och vilka resultat vi får och vi dokumenterar. Så överraskande är det egentligen inte. Nej, det där är ju lite mot fysikens lagar. Alltså jag menar, du har en kamera som står stabilt och under en timmes tidperiod så händer det ingenting när du pratar om rörelse. Mm. Men vid ett litet tillfälle så... Ja, det är väldigt suspekt. Alltså vi misstänker att det är något skumt över det där. Ja. Och röda huset. Ja. Det ger alltså huset bredvid huvudbyggnaden som är Stjärnbergs lanthandel. Mm. Återigen, nu sitter vi här på Alborgen, men återigen, Alborgen runt omkring. Alltså det finns saker runt omkring och Stjärnbergs lanthandel verkar som finns saker runt omkring. Vi drar till oss saker och ting. Väldigt fantastiskt ställe. Mm. Ja, vi kommer alltid kunna återkomma dit och eventuellt se till så att andra team får komma dit och prova på och se känslan och hur det är att ta fram en spiritbox och få en RF efter RF. Dokumentera RF. Framförallt. Och kanske dokumentera någonting annat än bara hallå. Precis. För vi har ju fått någonting annat än bara hallå. Den här gången. Ja, hej också. Ja, till och med det. Till och med hej. Men okej. Okay. Men vi har ju så mycket godis att bjuda på. Och så jag vet inte, alltså... Jag har haft jättesvårt och jag tror vi har runt omkring strax över 300 RF, eller händelse RF det här året. Ja, det här 2018. Det är ungefär 100 mer för året. Ja. Och vi har undersökt lite mindre här året. Mm. Och alltså jag har haft jättesvårt att välja ut och jag vet att du också har haft jättesvårt att välja ut. Alltså listan, den gjordes ju lång från början, så måste du kapa bort då. Då får man ju tänka på hur ska jag kapa bort de här som inte är lika bra? Det är svårt, för alla är ju bra. Det är alltså intelligenta svar på våra frågor. Det är inget som är dåligt, utan vi måste kanske då sålla bort det som är svagare röst, kanske lite otydligare, kanske inte riktigt det sammanhanget man söker, men ändå intelligens i det. Så har vi fått gå tillväga. Jag har gjort så. Ja, absolut. Och sen ska vi välja ut våra fem favoriter. Det ska vi tala mer om snart. Det kommer ta efteråt. Precis. Men det skulle säga att jag tror att jag hade runt... Alltså vi har runt 300 som har välja mellan. Men jag valde ut... Ja, jag plockade ungefär 38 stycken som jag tyckte här skulle jag vilja båda med dig. Mm. Och du tog ungefär 25-30. Mm. Och sen majoriteten så stämde ganska bra. Runt 20 hade vi ganska liknande. Mm. Så fast det vissa grejer. Och återigen, vi pratar om det här med röda tråden. Mm. Som är så viktigt. Jätteviktigt. När man ställer frågan, vad får man för svar? Är relevans? Eller har relevans till platsen man är? Att de säger Alborgen om det här. För oavsett om du säger någonting så säger det som Alborgen. Liksom. Det är intressant, det är relevans. Ja. Men det är jättesvårt. Och några av dem, jag måste väl säga helt ärligt, alltså det är tufft alltså, att ta bort vissa grejer. Vi får med så att dokumentera så bra grejer. Så. Ja. Men återigen, det finns ju våra filmer så att de här 25 som har nu, ja, det, de är... Ja, och sen har vi, jag tänkte på det du pratade om nu, just det här med att folk hävdar då, ja men hur kan du veta att här är RF, i VIP, RF.
stämmer överens med historien. Hur kan ni bekräfta det? Det är sällan folk gör det. Jag har aldrig sett något bevis och belägg för sånt här. Det är bara random röster hit och dit. Men okej, men då ska vi prata lite om vad vi har dokumenterat. Till exempel genom en spiritbox som sveper genom radiovågorna, genererar vitt brus. Precis. Och genom där ska energierna andra kunna ta med oss. Mm. Ponera nu på att som Skärvis lantande. Vi står där, vi läser i Bibeln. Det står Börje då, som har haft Bibeln. Vi tar reda på efteråt då att ja, Börje har gått i huset. Mm. Bibeln har tillhört Börje. Och vi frågar när vi står där på natten. Börje, är du här? Eller någonting om Bibeln. Mm. Är det din Bibel eller är du här? Jag tror du frågar faktiskt. Börje, är du här? Ja, finns du här? Finns du här i huset? Jag är här. Precis. Mm. Och då svarar en intelligent röst, en mansröst. Här är jag. Det är ju utmaning från här. Här är jag. Ja. Där har du klockren, alltså association med ERF, plats, historia. Precis. Alltså allt det här kan kopplas ihop till att okej, okay, den röda tråden. Röda tråden, det är hyperviktigt just att kunna förklara det här för folk, för att det är inte bara random som kommer helt ut. Det här är på riktigt, det är ingen skämt. Det kan komma 4-5 sekunder efter vår fråga, ja, det kan precis komma 30 sekunder, kanske en minut efter. Ja. Och det, du ska inte gå in på det, men det är en annan diskussion. Mm. Men varför de svarar direkt, varför de tar energier och så vidare. Men alltså jag personligen, jag tittar igenom det, över 300 ERF och jag är fascinerad alltså att vi får med att dokumentera så mycket. Och då har jag faktiskt utlämnat ganska många ERF också för att de kanske inte håller måttet. Och jag skulle nog säga att kanske 50-100 håller måttet. Mm. Och jag hade 38, du hade 25. Ja, 25. Alltså det är jättesvårt. Mm. Och det visar bara att vi är på rätt väg, det vi håller på med. Ja, vi går ju alltid liksom, vi måste ju alltid tänka framåt och utvecklas och försöka och ta nya steg i de här riktningarna och bilda det här pusslet som vi alltid har pratat om. Och, det, och då måste man ju förhålla sig till den röda tråden hela tiden. Vad kallas det pusslet då? Paranormala pusslet. Ja. Så är det. Ju fler som vill vara med och pilla på det, lägga pusslet desto mer. Vi har ju som sagt 25 stycken och det har varit jättesvårt att välja ut de 25. Mm. Alltså det har varit riktigt, riktigt svårt. För oss oerhört mycket bra dokumentation. Mm. Men de 25 som vi har valt ut, och det behöver inte vara ERF, att det är händelser. Mm. De kommer visa för er. Och det finns ingen som är 1-25, alltså nummer 1 är den bästa. Det är ingen rangordning. Nej, precis. Utan det är 1-25. Vi kommer se 25 stycken händelser. Och vi kommer kommentera 5 stycken respektive händelser efter ni har kollat på det här. Vad vi tycker och tänker om det är från... Jag måste säga så här också, samtidigt. Skärbergslantande är ganska... Den dominerar mer eller mindre, som jag ser. Tillsammans med Ålborg. Ja, tillsammans med Ålborg. Men Ålborg har vi inte undersökt i år. Ja. Det är ju en annan sak. Jag tänkte mer på de här 25 som jag tittar på nu. Där dominerar skärmen. Ja, och drar mot torp och så vidare. Så vidare. Precis. Men ni får själva titta på och bedöma vad ni tycker och tänker. Mm. Och så återkommer vi lite med kommentarer. Vad vi tycker och tänker om respektive 5 som vi tycker är riktigt bra. Mm. Ja. Alla är bra. Ja. Alla är bra, men Joel har valt ut 5 som han tycker är riktigt, riktigt bra. Och jag har valt ut 5 som jag tycker är riktigt bra. Och de här 5-10 då, 5+5=10, tillsammans, de finns i den här listan på 25. Du tänker på det här frågan, 5+5=10. Eller 1+1=2. Ja, yrkesskala kanske. Ja. Titta på de här 25 och så får vi höra vad ni tycker efter det. Kan någonting komma och ta på den gröna lampan? Gröna lampan. Gröna lampan. Men någonting som är draget här. Det ser ut som en stor, tung, alltså... Filma det.
Precis, och så var... Precis. Filmade. Precis, och så var... Precis. Filmade. Precis, och så var... Vad heter han som äger huset? Innan vi åker hem så skulle jag vilja höra ditt namn, Manne. Kan du säga ditt namn? Jaha, vad är det här då? Jesper. Säga ditt namn. Jaha, vad är det här då? Jesper. Säga ditt namn. Jaha, vad är det här då? Jesper, det är precis, jag hörde det. Hallå! Har det bevarats lik här uppe i rummet? Död. Död. I rummet. Död. Död. I rummet. Död. Död. Hur många personer är vi här under nu då? Manne! Är du kvar, Manne? Jag tror det. Vad tror du? Jag tror det. Vad tror du? Jag tror det. Vad tror du? Säg Fannys efternamn, så går vi härifrån. Hur många kvinnliga personer finns där inne då? Följ med om ni vill, ni som är i det här rummet. Du sa mitt namn, Jon. Du sa mitt namn, Jon. Du sa mitt namn, Joel.
Hur många energier finns det här inne i rummet med oss just nu? Åtta. Här inne i rummet med oss just nu? Åtta. Här inne i rummet med oss just nu? Åtta. Vad heter du i efternamn? Jacka är det här? Kan någon säga sitt namn? Säga sitt namn? Säga sitt namn? Det låter som en man där. Du kan väl inte heta Elisabeth? Vad heter du? Kan du säga vad du heter, mannen som svarade nyligen? Boström. Du sa Boström? Boström. Vad står det där? Vad står det på gravplatsen? Gerda, vad står det där? Boström. Ja, men det är riktigt bra. Jag hörde Boström. Ja, jag hörde Boström. Hur är livet efter döden? Är det bra eller dåligt? Heter du Jenny Johansson? Ja eller nej?
Ja. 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 Tydligt ja. Klockrent. Ja. En kvinna. En kvinna. Oj, oj, oj. Tack så mycket igen nu. Skulle någon kunna svara på om det finns jordbundna energier? Finns det? Ja! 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 Klockren ja! Är det någon som känner igen mig? Kan man säga mitt namn? Joel! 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 Klockren Joel! Vad säger du? Alltså det var den tydligaste Joel! Kan ni se oss? Hur många personer är vi här just nu? Är vi här just nu? Är vi här just nu? Två. Ja, det lät sig. Välkommen tillbaka! Nu har ni sett våra bästa 25 stycken händelser slash EREF-er från 2018. Och det är massvis att tycka och tänka om. Och jag tänkte ta upp mina 5 stycken. Det är jättesvårt att säga 5 stycken, men jag tänkte ta 5 stycken av mina 25. Och Tobias tänkte ta 5 stycken av sina 25. Det är våra 25 egentligen. Och kommentera lite grann. Och det kan ju vara så att vi krockar med varandra för att vi tycker likadant vissa grejer. Och jag kommer säkert flika in eventuellt dina kommentarer och du flikar in dina kommentarer. Men då börja med dina 5 stycken. Vad är det som sticker ut som du liksom tar upp i dina 5? Mm. Jag har en liten fusklapp som i skolan. Det är bra att ha. Jag tänkte börja med att era Forskärbergs lanthandel. Mm. Det finns många därifrån, men just den här på övervåningen där de hade en likbo. Vi står där och kör med night vision och hela kittet som vanligt. Ja. Och vi frågar, har den bevarats lik här uppe? Mm. Och det går bara 2 sekunder så kommer en röst som klockren, nästan dånar upp. Död! Mm. Och det går inte att missa den. Och alla vi som var där, Eva Nelson, Alexander Nelson, ja. Joel och jag. Ja. Alla hör det där klockren. Det är, och det går inte liksom att missa det. Död, det är associerat med likbo, det är likt. Det går inte att blunda för ett sånt VRF liksom. Det är absolut. Och kraftfullt dessutom, död. Det går ju att diskutera jättemycket. Varför ser man bara ett ord? Ja, vi har legat döda människor här. Precis, som man egentligen vill höra. Men då ser man död. Men samtidigt, det är väldigt snabbt på det du säger. Ja, ja. Och det är relevant, det är röda tråden. Precis. Och kort och sist, död. Svårt att blunda för just det här. Jättebra. Jättebra. Alltså det är fantastiskt. Jag fortsätter nummer 2. Alltså vi är så mycket prat om. Ja, det är härlig EREF. Och jag har en väldigt... den ligger högt på min totala lista hittills under de här åren. Ja. Det är faktiskt en Ulleråkers begravningsplats. Vi går in, vi hinner inte ens med komma 20 meter in.
Och Joel, han känner igen mig. Vet, kan ni säga mitt namn? Ja. Kan ni säga mitt namn? Joel! Det går inte att missa den. Den är så bra och den är så direkt. Och den tyder på intelligens. Att det, medvetenhet. Ja, men med, det är samma sak där. Skeptiker, okej, jag förstår. Det går att debattera och diskutera och stöta och blöta som du säger. Det kan man göra i evigheter. Men hur kan en radioröst säga Joel när vi frågar efter hans namn? Är det möjligt? Eller att man, som du säger, jag frågar om att känna igen mig. Ja, kan du säga mitt namn? Och sen säger jag, det går inte många sekunder efteråt. Att vi precis passerat grinden, gått in och precis börjat undersöka. Ja. Då kan vi prata om 2-3 minuter i undersökningen. Nej, det var en minut. Ja. Under minuten. Och det tyder på att de känner igen mig. Ja, för du har varit där så många gånger. Ja, du har också varit där många gånger. Men jag har frågat, kan du säga mitt namn? Jag vet inte, där står en samling med energi, jag har ingen aning. Alltså, så många live som du har kört där dagtid och även undersökt dem. Det är klart att du känner igen honom. Det är liksom, du går där på dagarna också. Där och pratar, kommunicerar, du får röster och svar och intelligens. Självklart känner de igen dig. Ja, det, den är jättebra. Den är fantastisk. Inte för jag är narcissist, men det vet vi att du är. Men jag vet inte varför de frågar Joel, men vi fortsätter på det lyssnandet. Yes, sen har jag faktiskt också en som jag tycker är väldigt intressant. Det är den här med lampor, om ni noterade den i videon. Mm. Vi står ju i Dragontorpet. Också ett bra ställe. Ja, RF-mäster kan man vilja kalla det. Mm. Och det som är så bra med den här RF-en då, det är att jag tror det är du som frågar om någon kan komma fram och ta på lamporna. Mm. Eller på lampan, gröna lampan, på EMF-mätaren. Mm. Och då är de rätt intelligenta, för det är fler grejer som har lampor där, så de säger lampor. Mm. Inte lampa. Nej, inte lampa, utan de nästan rättar oss och säger lampor. Mm. För ska man inte säga lamporna då? Ja. Man ska vara helt dramatiskt. Ja. Hur funkar det grammatiken på den tiden? Ja, precis. Och hur funkar det? Liksom? Ja. Ja. Det är också en hel diskussion vi kan ha framöver. Men absolut. Den är bra. Ja. Väldigt bra. Sen har jag från Gysinge, eller mentalsjukhuset i Gästrikland. Alltså, vi står där och vi har blod på väggarna. Vi tror att det är blod, men det är liksom märken av tummen och handling. Man ser att det är rött på väggen. Det kan ju vara målarfärg, absolut. Men så börjar man tänka, okej, det är ett mentalsjukhus för tiden. Mentalpatienter, vad kan ha hänt? Kan någon ha gått med ner i korridoren och bara gjort illa sig själv, det kommer blod. Det är ju sån teori man lyfter fram. Så det är inte bara för att man vill måla upp en creepy grej, utan det kan mycket väl vara så. Och vi står där och pratar om det här blodet och så har man en röst liksom, i kamerans mikrofon, inte spiritbox, utan kamerans mikrofon, så hör man hej. Och när jag sett den där, jag tycker den är nästan, den är ju nära oss. Den är nästan för bra för oss, tycker jag. Ja, jag nästan missade när jag redigerade, alltså, Men du hörde det. Tänk dig själv en människa som kanske är en psykos och säger hej, liksom, och kanske kvar där som energi och smyger upp när vi står och tittar på vägen. Jag vet inte heller som sagt, som säger, om det är bron här, för det är helt osagt. Ja. Men vi står i alla fall och pekar på det och någonting smyger upp och säger hej, hej. Och det låter helt crazy, alltså. Men fantastisk grej, alltså. Jag håller med dig. Ja, nu tänkte jag nästan säga namnet där, men det vet ju. Nej, alltså, och EMF-förslagen, men det är en helt annan diskussion. Men jag håller med, det låter ju som jag tycker, som alltså, en äldre kvinna, eventuellt kanske i någon typ av, ska jag säga psykos, jag vet inte vad, psykos. Ska man definiera psykos, men alltså, det låter som någon som kommer fram till oss, hej, hej. Det låter inte som någon som har jobbat där, någon som har dött, men det kanske är någon som har dött. Jag vet inte. Det kanske är någon annan som går för, vi vet ju inte. Energi dras ju alltid till oss oavsett när vi kommunicerar. Precis. Ja, det är mycket bra. Mycket bra. Ja, så har vi en till då. Och jag tänkte prata om Skärbergs lanthandel igen. Det låter lite tjatigt. Ja, det är tjatigt. Men tyvärr, jag måste ta den här. Och det är faktiskt när vi är i röda huset. Händer någonting där överhuvudtaget? Inte. Vi har ju röda huset där. Mm. Och där har vi då, alltså det är så fantastiskt. Vi ska lämna huset. Ja.
Och det här sker ju i samband med att vi ska då sätta kameran själv. Vi ska låta den stå och spela in spiritboxen. Och det är även då det där sker med kamerarörelsen när den rör sig. Ja, ja. Men vi är ju där och vi går därifrån. Vi tittar tillbaks från trappan. Vi lämnar, den har vi sett. Och så säger vi då, hej då, vi hörs sen. Och så hör man en röst, ha det. Och det är ju också, det tyder ju på enorm intelligens. Liksom, det är ju som att de, den personen tänker jag nu. Jag tänker att han är kvar i huset och säger ha det. Typ så här, det är som att jag lämnar ett hus. Jag har varit och hälsat på honom och så, hej då. Och så står han där inne och säger ha det. Så tänker jag. Sen finns det energier som även sa, ja, i den här episoden då, som finns på YouTube. Så finns det energier som även sa, vi drar. Det betyder att vissa energier, de kommer dit och de även drar därifrån. Absolut. Och det finns energier som är kvar i huset för att de har en association till platsen. Absolut. Och det är de vi försöker kommunicera med hela tiden. Vi pratar ofta om jordbundna energier och så vidare. Nu ska vi inte gå in på de sakerna. Nej. Ja, alltså energier rör ju. Så finns det vissa som kanske väljer att vara på ett ställe för att de trivs där. Men precis. Precis. Jag håller med. Den har det. Ha det, inte ha det bra kanske jag skulle säga. Precis. Ha det bra. Har det, kanske har det som sprang alltså. Det är inte har det, men det är inte hur man pratar så. Precis. Har det, har det, men ha det. Och, ja, jag håller med, den är riktigt jävla bra. Men det kan nog vara. Gillar du flinande ansikten? Ja, hej då. Ja, vi hörde att någon svarade. Det var ju därför. Det var min topp 5. Joel har givetvis topp 5. Men det är ju inte samma topp 5. Så här kommer 5 andra. Jag hade ju faktiskt några av de grejerna. Alltså det är vissa av Tobias är väldigt... Jag ska säga alla våra 25. Det är så svårt att prata om det. Men det är allting man älskar i det man ser. Liksom. Och vi har så många ERF. De här 25, jag älskar kanske 150 RF som jag tycker man ska kanske tycka tänka. Men vi får ju bara plats med 25 per år. Visst, vi kan köra 50, men ja, det blir lite jobbigt. Men vissa av dem som du har tagit upp, de brinner ju också för. De finns i 25-listan, så Joel har sin egen 5 som skiljer sig lite. Jag tänkte så här, jag ska försöka hitta någonting annat samtidigt som jag vill kommunicera. Eller prata lite om det som du tyckte och tänkte och det har gjort. Yes. Om jag ska titta, ska jag höja lite grann här, så tycker jag att det finns en ERF i Skärbergs lanthandel där det låter som ett litet barn. Det låter som en, nu spekulerar jag återigen här, den kommer komma ut snart också, vår ljusspecial 2. Det låter som en liten flicka som säger, var är Joel? Lite lekfull, var är Joel? Jag satt och lyssnade väldigt mycket på den och den är intressant. Alltså, jag utgår ifrån den lilla tjejen, om jag utgår från det. Är de från huset? Är de från någonstans en kilometer? Är det liksom rad eller var kommer hon ifrån? Precis. Eller kommer från någon annanstans? Jag har ingen aning. Men var är Joel? Man kan ju sitta och filosofera och tycka och tänka om den. Vad menas med det? Liksom, vad gör man? Jag är där. Precis. Jag är där. Ser du inte mig? Varför ser du inte mig? Och då kommer vi åter tillbaka till det här. Vilka ser oss och vilka kan inte se oss? Jordbundna energier, fjärde dimensionen och så vidare. Återigen diskussion. Men just den här... Jag gillar egentligen den här lekfulla rösten. Ungefär så, lite kurioma. Men Joel, han bott jobb så någonstans. Men du säger, du följer med oss. Du säger, precis. Den tycker jag faktiskt är rätt den fantastisk. Och återigen, varför ropar jag för mitt namn för? Jag vet inte. Sen har vi en ERF som jag tycker är riktigt jävla bra. Den är också från, inte också från, utan det är från Ulrochs begravningsplats. Fick jag till det? Han brukar säga 20 år. Ja, det är... Men det är en begravningsplats. Ja, precis. Det är lång historia. Men Jenny Johansson, vi frågade efter hennes namn. Och ni som har följt våra undersökningar, hon borde ha hört Jenny. Jenny. Oavsett vad vi är. Och min tanke när vi undersökte det här, eller var kanske min tanke var
lång tid. Jag vet att det har funnits någon som heter Jenny Johansson där. En gravsten på Ulrika. Ja, precis. Och när man frågar efter hennes namn, Jenny, är det du som är Jenny Johansson? Och jag får ett ja. Jag tycker det är så klockrent ja. Mm. Och jag blir så övertygad om det. Sen vet man inte, luras det hit och dit. Jag har ingen aning vad som sker där. Men jag tycker det där, det är en kvinna som svarar ja. Det går inte att missa. Nej, och det tycker jag är riktigt intressant. Är det Jenny Johansson? Det låter hon sagt. Kanske hon bara huserar det här. Jenny som... Jenny! Det kanske blir helt annat. Precis. Jag vill ändå... Jenny Johansson, är det du som finns här? Ja. Gått att missa. Case closed, tycker jag. Ja. Men absolut, man kan ju sitta och vila på det här. Vi får se framtiden om hon fortsätter. Ja. Men en lite mörkare röst. Mm. Alltså hon har inte den ljusa rösten som... Jenny! Vi kommer ju säkerligen komma tillbaka dit, så att... Absolut. Vi får se. Det finns ju inget som helst. Hur mycket som helst. Så har vi en RF också som vi frågar om, du frågar faktiskt i Skärvetsland om mannen kan säga sitt namn. Jag frågar faktiskt, innan vi lämnar huset så skulle jag vilja höra ditt namn, mannen. Frågar så. Och vad får vi? Det är mannen. Och det är en ljusaktig röst. Men det är en ljusaktig röst. Jag vet inte hur mannen, alltså där får man fråga Mona och Janne. Det kan ju vara någon som svarar, alltså att det finns fler energier där. I hans röst, eller hans, ja. Alltså fundera på om mannen är där någonstans. Ja. Men det är en annan som är där och kommunicerar just då och bara vill bekräfta att det är mannen. Ja. Det är mannen. Kanske. Man vet inte. Jag tycker bra, det är mannen. Men det är man. Men återigen så får man de här, ibland får man mannen med lite mörkare röst, ljusare röst och så vidare. Och återigen, vad ska man tro där lite grann? Alltså, är det energier som lurar oss, eller försöker, alltså möter lura oss på det viset att de vill lura oss bara för att vara jäviga, utan kanske bara försöker skoja med oss. Jag vet inte, men det är intressant att du frågar efter, så det är mannen. Det är mannen. Ja, du frågar efter mannen, det kommer till mannen. Återigen medvetenheten, att man får en energi som säger någonting. Några sekunder efter vi har pratat. Som man ber om. Ja. Man ber ju om en respons, kan man säga. Och det kommer en vis. Bättre än så kan jag nästan bli, tycker jag. Ja, det är bra. Sen har vi min favorit, God Jul. Det är bra. Det var ju, du sa... hej då, det sa jag precis. Och jag ser lite ironiskt att God Jul. Så går vi ner för trappan, vi går ut. Vi går in till den andra byggnaden. I vanliga Skärbergsland, handelsbyggnaden. Och då hör man kanske efter 3, 4, 5 minuter så hör man röst och säger God Jul. Och den är ganska uppenbar också. Varför tar det så lång tid att säga God Jul för? Börjar man fundera? Ja du, alltså det går också att spekulera sig blodig. Den har vi pratat om tidigare. Jättesvårt att svara på det där, men ponera på att han inte hade så mycket energi just för det tillfället. Och sen så kanske tog energi från spirit också kanske. Tar sin tid innan man lyckas klämma fram det. Alltså, det kan ju ta tid för vissa energier och kanske lista ut hur ska jag gå tillväga för att kommunicera. Men alltså, det är en energi är kanske så pass intelligent att de direkt kan kommunicera. Och energinivåer. Ja. Jag vet inte, hur stark är jag? Hur stark var jag som människa? Jag är lika stark som energi. När vi pratar nu, har vi vårt svar nu, eller min fråga, hej då, eller inte min fråga, jag säger bara God Jul. Om jag säger God Jul här, hör han verkligen min God Jul här, eller kanske man hör det här? Alltså, beroende på då, är han platsbunden eller jordbunden, eller är han från den fjärde livsdimensionen? Nu är vi återigen och snör lite grann. Men det är så mycket grej, man återkommer också till det där. Men det är just det här att det kommer förvrängning på kanske 5-6 minuter. Precis. Varför säger du inte God Jul tillbaka rakt av? Nej, du kanske inte kan göra det. Återigen, det är någonting vi får komma tillbaka till. Men jag tyckte det var ganska intressant. Det är jättebra. Just om man säger God Jul. Ja. Det var ingen God Jul. Jag sa det på lite ironiskt. Det var april. Ja, jag får se ut. Men vi får God Jul. Återigen, medvetenhet att de förstår vad vi säger.
förstår de att det inte är jul? Jag har ingen aning. De kanske bara säger god jul tillbaka. Man får gå trevliga. Ja, precis. Kanske det är ingen aning. Svårt att säga. Jättesvårt. Sista som jag har, det är också, eller också, det är från Åmatsgården. Vi undersökte för 2,5 månader sedan någonting. Snart tre. Ja, de här tre gråa damerna, sägs husera, gå i trapporna. Folk har stött på och jag vet inte om de har gjort så mycket väsen av sig, men återigen den röda tråden, vi försöker, är det kvinna, kan få kvinnliga röster, vad säger de och så vidare, så vidare. Det är svårt att veta om de är gråhåriga, man är rätt då, om man inte får lämna. Man tar en skepnad eller vad man ska kalla det för någonting. Men om man tar en skepnad så måste man göra någonting annat. Men jag kan inte, i en RF kan inte jag höra om det är en gråhårig dam eller inte. Jag kan höra om det är en dam kanske. Jag kanske kan höra att den är äldre dam. Men jag kan inte få till hårfärgen. Tyvärr. Nej. Där går mina begränsningar. Så det är, om du klarar det. Det är svårt. Ja, det är svårt. Jag tycker det är svårt. Men det som jag tycker är så fantastiskt med Åmatsgården, det är att vi får nästan ingenting, jag skulle nästan säga ingenting på Spiritboxen. Däremot får massor med grejer med vår webbkamera, eller vår webbkamera. Och videokamera som precis, är på. Ja, precis. Och den som jag tog som sista här, det är just den här i köket. När vi just har pratat med tre damerna, och då har man, som jag har, två damer. Som säger, som hälsar på varandra. Vi kommer bara igång där och det händer inget speciellt. Så hör man en kvinna säga hej. Hej. Hör man en annan kvinna säga hej. Några sekunder. Ja. Ja, det är så trevligt. Ja, och där, det kan vi tänka då. Är det här två av de här tre påstådda gråhåriga damerna? Ja. Är det två av dem som står och kommunicerar med varandra i köket? Eller att de möter, precis, att de möter varandra och hej, hej, hej. Jag ska äta någonting, allting som vi ska åka, har du någon aning? Precis. Kanske finns någon typ av energifoder, jag har ingen aning hur det funkar, men just att de säger hej, hej. Och vi får med en massa andra grejer också som vi inte tagit med, men det är fantastiskt. Och, ja. Återigen, fången med videokamerans mikrofon tycker jag är ännu mäktigare än Spiritboxen. Det är det. Så hej hej från Ljusingen. Mm. Så man, ja. Precis. Två stycken riktigt bra vi har haft där. Ja. Och jag gillar den där. Åmatsgården. Ja. Och det finns mer från Åmatsgården. Mm. Massor från Åmatsgården. Alltså. Ja, det är helt fantastiskt. Så vi ska egentligen gå in på 2019. Vi har ju redan undersökt Ängeltofta, Falu fängelse och Sätrabrunn. Och det hugger ju oerhört. Alltså det. Det kommer helt sjukt. 2019 kommer helt sjukt. Och, ja, jag ser verkligen fram emot det. Men ja, vi måste ju välja ut våra 25 bästa. Mm. Jag ska inte vilja säga bästa för att jag tycker det känns tråkigt att utlämna de andra. Men de 25 som vi väljer är de som vi försöker balansera upp med vår röda tråd. Att det ska ha någon relevans till vår fråga eller platser vi undersöker till exempel. Mm. Är vi på Alborgen och säger Alborgen, då är det relevans. Även fast vi inte sagt om Alborgen. Precis. Vad är det någonstans till exempel? Men ja, det är svårt. Och jag och både du och vi försöker ju liksom hitta nya vägar för att kunna få bättre kommunikation. Mm. Och vi kommer gå in en ny tid nu i 2019 som vi kommer att återkomma till. Men jag tycker 2018 har varit helt fantastiskt. Det har varit jättekul att köra med dig. Som förra året. Ja. Fantastiskt år igen. Ja. Och vi satt på samma ställe. Tänk sig fast lite längre där. Down there in the basement. Det är lika kallt här. Det måste vara. Ja. Det måste vara spöken. Ja. Kanske. Någonstans. Vi har egentligen funderat på en ljudkrönika. Vi får se om den blir. Det kommer ju komma ljudspecial 2. Från Skärberg? Ja, den kommer komma den 24, den är klar mer eller mindre. Och så kommer det komma en bäst av 2018 som vi gått igenom tidigare. Alltså jag säger bara så att, jag måste säga fortfarande, vi är bäst på fångar i RF. Alltså elektroniska röstfenomen i Sverige. Det finns ingen grupp som jag kan se
någonstans i Sverige som är uppe med sina resultat som vi gör. Och jag vill inte liksom sticka ut på något sätt och sådär, men det vi fångar, det fångar vi, och vill någon stöta blöter så är det upp till var och en att köra. Jag kommer inte be om ursäkt för någonting. Och ja, är det någonting du undrar så då får man ta kontakt med oss. Men det här var vårt bäst 25 och som sagt nästa år. Jag vet inte hur många hundar vi fångar då. Den som lever får se. Precis, precis. Så ja, jag vet inte, ska vi runda av och säga att året varit jättebra. Vi har väl lite återigen att prata om framöver, men det var våra bästa 25. Hoppas ni har gillat dem, och som sagt, om ni har egna favoriter hit och dit, helt upp till er. Vi säger bara tack och adjö från Alborg. Gott nytt år, god jul. Hejdå. Hejdå. Så vi kan få en svar här. Nästa namn. Då har vi en meter. Nästa namn. Då har vi en meter. Nästa namn. Då har vi en meter. Då går vi hem, eller så? Då går vi hem då. Ska vi gå hem eller ska vi gå hem? Jag tänkte att då går vi hem då. Ja. Är ni många energier som är här nu? Lampan. Vilken färg har lampan? Är den gul eller är den grön eller röd? Kan du säga vilket yrke du hade? Ja, jag hörde inte. Hallå! Kan du säga vilket yrke du hade? Vad jobbar du med? Hallå? Vem är du? I och med att du ska gå härifrån så säg det. Så säg det. Så säg det. Inte framme.